Han tog lite bilder där inifrån. De visar vi inte nu. Innan debatten här börjar så ska jag berätta att vi efter en massa diskussion fram och tillbaka bad Nationaldemokraterna diktera villkoren för hur debatten ska gå till. Vi har således en schackklocka här som ska visa att båda sidor får lika mycket tid. Vi har sammanlagt 7 minuter. Jag räknas som tillhörig Expo eftersom jag sitter i stiftelsens styrelse. Och då ställer jag första frågan för att få igång det här. Ku Klux Klan, mera Ku Klux Klan, brinnande kors och sådär. Det uttalandet vi såg, hur representativt är det för partiet? Jag skulle säga så här, du kan gå in i vilken rörelse eller vilket parti som helst och hitta en person som säger saker. Speciellt om det är som Daniel Pohl som har hetsat den här personen. Dessutom är det här ett hopklipp. Och det, om man skulle se hela reportaget eller om man skulle se hela biten så skulle man se att det är en del av ett skämt. Även om det är ett olustigt skämt. Så att, jag menar, jag kan komma hem till dig, Robert Aschberg. Då kan jag säkert ta bilder i din sängkammare eller i din lägenhet. Så skulle jag kunna få dig att framstå som en ganska speciell person. Men det är du i och för sig redan med tanke på de program som du har gjort. Får jag fråga Robert, du som gammal maoist på den tiden i SKP, var du med där? Ja. Hur lät de interna skämten när ni åkte bil egentligen? Jag minns inte de skämten. Ingen sa mer Ku Klux Klan. Nej, men man sa kanske andra saker. Men ska vi veta så här. Ja. Alltså, jag känner igen mycket av sektbeteendet därifrån i det som jag har sett i det här reportaget. Där. Ja, vi tryckte på klockan. Var det ett skämt? Nej, det var absolut inte ett skämt. Tor Påsen satt ju själv inte i bilen så jag vet inte riktigt hur han kan uttala sig om det. Det som man ser i inslaget är precis det som händer i verkligheten. Och att jag hetsade är lögn, måste man påstå. Ja, det enda jag gjorde var att sitta stilla med kameran och filma. Det var alltså inget skämt. Jag skulle lägga in en sak där, här. Ja, då gör vi så. Jag skulle lägga in en sak här. Expo, det är en organisation som det består av mycket kommunister. Alla de människor som har varit med i den här organisationen, de finns uppskrivna i det här häftet. Här ser man, det är kriminella människor. Varför tar man inte upp kopplingen mellan extremvänstern och de här terroristgrupperna som Expo består av sådana människor? Det vet ni. Vid flera möten som både Sverigedemokraterna och Nationaldemokraterna har haft, då har ni varit där, ni har kartlagt människor. Det är ingen som säger någonting om den kartläggningen ni har hållit på med. Och ni har en kontakt med AFA och andra våldsgrupper. Så jag tycker det är patetiskt. Jag menar, du är en person som har varit med i Sveriges kommunistiska parti och står här och försöker vara objektiv. Jag tycker det är patetiskt. Ett ögonblick, nu tryckte jag på den här. Jag var det för 25 år sedan. Jag har aldrig hållit det minsta hemligt. Jag vill bara påpeka detta. Ja, jag tänkte bara, det var intressant att höra om att vi ska vara kommunister och kopplade till AFA och terrorist och vad ni nu brukar kalla oss. Jag vet inte vad för syn på det, men de som stöder oss, det är, vi har ungdomsförbundet bakom, från Moderata ungdomsförbundet till Ung Vänster, hela raden. Om du anser att de är terrorister, så då är det din syn på det hela. Men jag kan inte förstå vad det kommer med påstående ifrån. Ja, vi har ett flygblad här. Det finns även på vår hemsida, nationaldemokraterna.se. Där står det beskrivet alla de personer som har varit med i era styrelser, de personer som har varit kopplade till Expo, och det ser man att det är ingenting annat än en frontorganisation. Egentligen så är det en extremrörelse, en terroristgrupp. Jag tycker det är patetiskt att ni överhuvudtaget står här och försöker verka som demokrater, för det är ni inte. Jag menar, det är bara att titta på Daniel Pohl, du betedde dig när du var med i Nationaldemokraterna. Du hetsade folk, för du ville ha de här bilderna, och du plockade vissa delar för att få din bild. Daniel, hetsade du folk? Jag skulle vilja tro på att ge ett exempel på när jag hetsar någon. Ja, det finns många olika tillfällen. Ja, exempelvis när du satt i bilen och du satt och du försökte få de andra att säga saker som jag uppfattade som väldigt oseriöst. Nej, och det, vilken bil, när då? Nu kan jag inte ta upp konkret, men exempelvis till resan ner till Tjeckien. Det berättades mycket av de som satt i bilen om hur du agerade. Och du sa också det i det här, i den här boken, att du tyckte det var jobbigt att skratta med. Det var jobbigt att hänga med i de här rasistiska skämten som du beskrev, eller hur? Dessutom ljög du också om vad som sades om den här Hitlerhälsningen på det här mötet. Det är också otroligt. Hur kan man gå in på ett möte och ljuga om vad man har sett? Du är ingenting annat än en lögnare, en hycklare. Det är det du är. Och du gör det här för att du ska kunna göra en politisk karriär som journalist. Det finns alltid funnits människor som är beredda att stå på diktaturens sida. Får jag fråga Jonas De Geer, som är chefredaktör på tidskriften Salt. Är du aktiv i Nationaldemokraterna? Nej, jag är inte medlem heller. Däremot så är jag nationell, och jag har också varit utsatt för Expos intimiderings- och lögnkampanjer. Och därför tycker jag, i synnerhet en sån här dag, när varenda tidning är full av hets mot människor som på minsta sätt
kritiserar den massinvandring som har inneburit så mycket ont för Sverige hängs ut och intimideras. Det tycker jag är skandalöst. Vad beror det på att etablissemanget som ni talar om förföljer er i den så kallade nationella rörelsen? Nej, en stor anledning, en stor bidragande orsak till det, det tror jag på om vi tittar på 68-vänstern. Många av de människorna som var med i den här, ja, den här vänsterrörelsen, de sitter idag på våra, i våra, på våra tidningar, i tv och sitter på viktiga befattningar i samhället. Och nu visar de sitt rätta ansikte genom att försöka att stoppa yttrandefriheten och demokratin. Jag måste också bara säga någonting om fördumningen som präglar debatten och där Expo bland annat är medskyldiga tillsammans med kvällspressen. Vi ser här i reportaget, jag vet inte om det var Hazaro eller någon annan stjärnhistoriker på TV3 som säger att den nationella rörelsen uppstod på 20-talet. Är det sånt ni skriver i era pamfletter också? Det är ju rena skämtet. Expo? Ja, det vi beskriver den nationella rörelsen här från och med att det första nazistpartiet slog igenom i Sverige började, eller fascistinspirerade. Okay. Och jag menar att det finns den nationella rörelsen ni härstammar ifrån, det är det ni för. Det är den politiken som vi har sett. Men i dagsläget är det inte läge för att prata om rasbiologi. Okej, okay. Så du vet att alla nationella rörelser, alla som på något sätt talar om etnisk homogenitet som bas för ett bra och socialt välfungerande samhälle, de har en direkt linje tillbaka till nazismen. Det gäller alla, Le Pen, Heide, till och med Dansk Folkeparti som vi ser i reportaget. Alla är egentligen nazister som bara, om inte ni fanns, skulle ta bladet från munnen och visa sitt rätta ansikte. Är det så? Nej, det påstår jag inte. Jag sa att de hämtar inspirationerna ifrån, du ser en rak linje. Vi kan se hur det har förändrats genom årtionden. Vi såg Nysvenska rörelsen på 60-talet som bytte ifrån att prata om rasbiologi till exempel prata om mångetnicitet och byta åt. För man kan inte säga i dagsläget. Nej, men en rak rörelse från Hitler till Pia Kjaersgaard? Till Pia Kjaersgaard, nej. Nej. Så det finns nationella... Inte en rak rörelse, jag säger var inspirationen kommer från. Man kan se vad hon man inspirerad av Hitler. Tankarna kommer tillbaka. Där hittar man det i den svenska nationella rörelsen som vi pratar om. Vi ser det hos Le Pen. Jag skulle vilja lägga in en sak. Jag menar, i ett demokratiskt samhälle ska inte människor behöva vara rädda för att ge uttryck för vad de tycker. Och människor är det idag. Vad gäller invandringspolitiken idag är många människor oerhört rädda för att säga vad de tycker och tänker. Och det beror på sådana grupper som er som håller på med terrorverksamhet. Terrorverksamhet? Det är intellektuell terror som ni bedriver. Ni går in för att intimidera, för smutskasta. Inte bara det. Nej, inte bara det. Men Expo, ordförande för Expo. Jag menar, han är ju dömd för fängelse. Han är ju... Ordförande för Expo. Tobias Hübinette har ju varit ordförande för Expo. Det var flera år sedan jag hade inte deltagit i om han hade varit minstare. Nu är det så, mina vänner, vi ska titta på hur mycket tid det har varit. Ja, NDs tid har gått ut. Expo har en halv minut kvar. Jag kan tyvärr inte ge den, utan vi får bjuda debattmotståndarna på den. Vi ska gå vidare. Hasse. Ja, efter pausen fortsätter Folkhemmet och då ska vi träffa